Niklas Röjker rullar igång på Strandvallen. Mjällby AF i gult och svart tar emot VSK. Mjällby kan lyfta undan. Ny lyftning från Simon Johansson. En Sabiomba, bra räddning och returen då! Utanför. Ja, då är flaggan uppe och det har blåst. Där vi får se nu när han skickar in den just mot Tom Pettersson. Brattberg lite pressad, kommer inte åt. Bergström är där och där kommer bollen över från Tom Pettersson. Bra läge för Pettersson och Mjällby. Som har en bra yta här på sin högersida. Bergström kommer med fart också för Mjällby. Stavitski kommer han runt. Stavitski med avslutet. Bergström styr in den. Jakob Bergström bryter sin långa, långa måltorka. Här kommer nästa försök för Västerås. Lite rörigt där inne. Solen ställer till det. Skott från Jönsson! Och nu är det kvitterat! Har ni sett? Det är Isak Jönsson av alla som är mål för Västerås. Och då får... Då kan Simon Johansson rulla igång den andra halvleken på Strandvallen. I 1-1 säger Röjker. Killerik finns där också. Röjker försöker öppna upp för skott. Hittar Herman Johansson i bra läge. Herman Johansson med avslutet. Brattberg är där i turen då. Alexander Johansson är där också. Det här är Mjällbys bästa möjlighet i den andra halvleken. Sebara också. Ja, det är inte dumt inlägget. Den där går i stolpen och returen då. Mjällby tar undan, inte över. Törnqvist med jätteräddning. Och till slut är det Killerik som rensar. Det här är ju VSKs bästa möjlighet i den andra halvleken. Stroud här. Med lyftningen Tom Pettersson med nicken. Och då är Tom Pettersson målskytt för Mjällby. Tom Pettersson gör segermålet för Mjällby som efter stora bekymmer lyckas vinna 2-1 mot Västerås.